Hej hej, jag heter Hanna Notman. Och jag heter Tina Näslund. Och vi båda jobbar som energi- och klimatrådgivare. Och under detta här året har vi fått ett utökat projekt som handlar om rådgivning till nysvenskar. Ja, och det här projektet var Storfors, Kristinehamn, Filipstad, Karlstad och Hammar de med. Mm. Och syftet med projektet var? Det var ju att de skulle lära sig energispartips och klimattips och också kunna spara lite pengar på kuppen. Ja. Och i det här projektet var vi ute och föreläst, bland annat på SFI, Komvux och integrationsenheterna. Vi har föreläst om hur man sparar energi i hemmet. Vi hade lite information om hållbara transporter, om mat, om återvinning och återanvändning. Lite resurstips till och med. Precis. Och i våra träffar var mer än 240 elever. Och mer än 26 lärare, ja, eller hur? Ja. Sammanlagt har vi genomfört 19 föreläsningar. Och andra delen av projektet är att vi har gjort en folder med energispartips. Och det är på hela 7 språk. Så den kommer vi nu att dela ut till bostadsbolag och SFI och integrationsenheter i de här kommunerna. Och den kommer att finnas på kommunernas hemsidor och också via Energimyndigheten, ni som vill använda den. Och vi vill jättegärna att vårt material kommer till användning. Både energi- och klimatrådgivare och även andra aktörer, att de skulle kunna använda vårt material. Och nu vill vi önska lycka till med er nästa steg och spara energi. Lycka till och tack!